ett från SMHI Norrköping. Och så har klockan blivit 1:05. Ekots lördagsintervju är det nu tid för. Och idag så är det justitieminister Thomas Bodström som är gäst. Han intervjuas av Fredrik Furtenbach. Välkommen Thomas Bodström. Tack. Du har skärpt en rad straff som justitieminister. Varför har du gjort det? Ja, med tanke på att vi har ungefär 500 olika brott så är det inte särskilt många straffhöjningar. Men det är riktigt, i några fall har vi gjort det. Och det handlar om att saker i samhället har förändrats. Till exempel det har blivit mer vanligt mot hot mot vittnen och då har vi höjt alltså övergrepp rättssak. Och sen har vi också då skärpt hets mot folkgrupp, därför har det blivit ett mer allvarligt problem. Och så är det ytterligare ett par förändringar, bland annat nya sexualbrottslagen. Så det är förändringar i samhället, men i stort så, med tanke på att vi har 500 brott, så är det inte särskilt många. Dina tjänstemän har räknat för mig, alltså tjänstemännen på justitiedepartementet, och de säger då att lite förenklat så har du förlängt fängelsestraffen för 11 brott i brottsbalken om man räknar in de förslag som ligger i riksdagen nu. Och du nämnde själv några exempel. Man kan också nämna till exempel straffet för klotter och straffet för att ge mutor. Och utanför brottsbalken i andra lagar så har du medverkat till en rad andra skärpningar. Du har till exempel infört det nya terroristbrottet med mycket stränga straff. Du har inte mildrat ett enda straff i brottsbalken. Vad hoppas du att du ska åstadkomma med det här? Ja, fast jag vill då också säga för balansens skull att det vi också infört, det är en ökad möjlighet att ha elektronisk fotboja så att folk sitter mindre fängelse än tidigare. Det gjorde vi dels 2001 och dels nu som trädde kraft 1 april 2004. Så att samtidigt har vi sett till så att fler människor får möjlighet att sitta kortare tid i fängelse. Men vad ska skärpningarna åstadkomma? Det är ju så när samhället förändras. Om du tar till exempel klotter så var det på samma nivå som snatteri tidigare. Och det är alltså brottet skadegörelse. Och med tanke på de problem som det har blivit och i den omfattning och de kostnader så är det inte rimligt att det ska ha samma straffnivå som snatteri. Utan då höjer man det straffet och då får också polisen större möjlighet att ingripa förebyggande syfte och därigenom kanske hindra ungdomar från att hamna i kriminalitet. De här ändringarna som du har gjort, kommer de att minska brottsligheten? Nej, jag tror inte allmänt på straffhöjningar. Vi ligger ungefär i genomsnitt i EU och där tycker jag vi ska ligga. Men ibland händer det saker i samhället som gör att man måste kanske höja straffen. Som till exempel då när det blir ökade hot mot vittnen. Då är det naturligt att man höjer straffen för att det ska ligga i balans med de övriga brotten. Om man tittar på forskningen så är den ungefär lika osäker som du på om huruvida straff hjälper. Det finns inget klart svar på om fängelsestraff avskräcker från brott. Men om man inte vet att höjda straff fungerar, vad är det för poäng då? Jag ska först säga att jag tror ingen blir bättre av att sitta i fängelse och framförallt så får man inte en bättre situation. Nu finns det ju idag i alla fall inte något direkt alternativ till fängelse för olika brott som nu ger fängelse och det gör ju att det är det som nu finns och står till buds. Och det gäller alltså med den ideologi som vi har i Sverige, det gäller att ha straffen i förhållande till hur allvarliga brotten är. Det är därför vi har de högsta straffen för mord och de lägsta för snatteri. Och sen kan det alltså ske förändringar i samhället som gör att straffen påverkas uppåt eller neråt. Men vad är själva meningen med straffskärpningar när man inte vet om det avskräcker? Att de ska vara mer i balans med resten av straffen och att de ska ligga på rätt nivå i straffskalan. Jag får ju otroligt ofta frågor och förslag om att vi ska höja straffen. Framförallt när det har hänt saker och ting. Och det är viktigt att man ser helheten och ser metodiskt på hur man ska agera. Och då är det viktigt att det ska ligga i balans med övriga straffen. Och det är så vi försöker arbeta. Varför är balansen egentligen viktig om det är så att höjda straff inte avskräcker? Därför att det handlar om förtroendet för hela rättsväsendet och så länge vi inte har något annat system så måste personer som till exempel begår ett mord eller en våldtäkt sitta i fängelse i flera år även om vi egentligen vet att den personen blir ju inte bättre av att sitta i fängelse. Och det handlar alltså om förtroendet för rättsväsendet och samhället övrigt. Nu tänkte jag skulle läsa en sak för dig här. Rättegångar får allt större utrymme i massmedia. Tyvärr begränsas ofta åsikterna till krav på hårdare straff. Och lite längre fram så skriver författaren så här. När man tänker på vilka justitieministrar vi har haft under 90-talet så är det naturligt att utvecklingen går i den riktning som den gör. Laila Freivalds och Gun Hellsvik har haft ett slags tvekamp där det gäller att stå för den mest restriktiva kriminalpolitiken.
Trots att det sedan länge är känt att det främst är sociala faktorer som avgör vilka som blir kriminella, så är det ingen socialdemokratisk politiker som protesterar. Du fnissar lite här när jag läste det här. Vem är det som har sagt det? Jag tänkte, det var ovanligt bra skrivet. Och så kom jag på att det var jag själv som har skrivit det när jag var advokat. Och jag kan också säga att jag tycker fortfarande det är väldigt viktigt att understryka att det är sociala orsaker som ligger bakom brott. Sen är det förstås skillnad på att vara advokat och justitieminister. Man har ju lite olika roller trots allt. Kommer du ihåg hur du kände när du skrev det där? Varför du skrev det? Ja, jag blev uppmanad att skriva i en borgerlig tidning, jag tror den heter Liberal tidskriften och liknande, och tänkte att nu ska jag skriva en oerhört radikal skrift. Det tycker jag lyckades ganska bra med, men som sagt, det är lite lättare att vara advokat och skriva för de här sakerna, då kan man ta ut svängarna. Men jag vill understryka att det är helt av samma uppfattning, att det är sociala orsaker som ligger bakom brott och att egentligen straffen i sig inte är egentligen någon bra lösning. Även om du har en annan roll idag, som du sa, så måste du ju ha en personlig åsikt. Behövs det en socialdemokratisk politiker som protesterar mot strängare straff, som du skrev 1998? Ja, jag är väldigt glad att vi i Sverige har den situationen att man både lyfter fram, som du gör med de här frågorna, att man också lyfter upp frågor som rättssäkerhet så högt. I många länder, och det märker jag på mina kollegor, så är det bara krav på höjda straff. Det får jag väldigt ofta när det händer saker och vissa andra sammanhang. Men jag tycker det är bra att vi ändå har en balans och att vi har den debatten. Jag tycker också det är viktigt att se skillnad på vår politik, som alltså bygger mycket på att det är sociala orsaker, och Moderaterna som ser isolerat på att det bara är straff där man ska straffa människorna. Men när du skrev det här för 7 år sedan, då blev du upprörd över straffskärpningar, och även om du nu har bytt roll så inför du ju faktiskt straffskärpningar. Varför har du ändrat dig? Som sagt, med tanke på att det är 500 brott och ändå i höst har suttit i 5 år, så är det faktiskt inte särskilt många straffhöjningar ändå, utan som jag sa, det handlar om att det ska ligga i balans med resten av straffskalan. Jag har inte på något sätt haft någon ambition att höja straffen generellt, trots att jag oerhört ofta får höra det i den politiska debatten med mina borgerliga motståndare. Men du har inte mildrat ett enda straff i brottsbalken. Borde du inte ha gjort det i så fall? Och kanske vi har haft de diskussionerna. Vi har inte kommit så långt till det. Vi var inne på högmålsbrott ett tag. Det komplicerades av att det blev en attack mot kungen, och då var det inte aktuellt längre. Men det är faktiskt så att människor sitter mindre tid av sitt straff i fängelse idag genom då den så kallade elektroniska fotbojan. Och jag tror också att man måste utveckla det system vi har idag, nämligen att alla sitter 2/3. Det är ett oerhört stelbent system. Jag tycker människor kan sitta längre tid om man missköter sig, men också kortare tid om man på olika sätt visar att man är beredd att återanpassa sig i samhället. Högmålsbrott, det är väl när någon angriper kungen på något sätt. Det är inte bara våld, va? Utan det är till exempel även om man skymfar kungen eller så, eller? Ja, det är ett ganska omodernt del, eller en omodern del av brottsbalken. Nu är det inte så aktuell särskilt ofta, så att det är klart att det finns andra saker som vi prioriterar på justitiedepartementet. Men det är ju bara att inse att det är ganska svårt att sänka straff politiskt sett, och det gäller nästan i alla partier. Jag vet inte något parti som utåt går ut och säger att man ska sänka straff. Jag tror att det som är framkomligt politiskt, och som jag också tycker är vettigt, det är att se till så att man kan förändra tiden hur länge man sitter i fängelse. Att inte alla ska sitta 2/3. Men så om inte en kille med en tårta hade angripit kungen, så hade du kanske gjort en straffmildring då? Nej, som jag sa så finns det många andra saker som är prioriterade än högmålsbrotten. Men vi får väl se om det kan bli någon straffsänkning. Men jag tror som sagt det är viktigare att se hur man ska kunna förändra det stelbent system som vi har där. Till skillnad mot många andra länder, alla sitter nästan exakt lika länge i förhållande till ett straff som vi har i Sverige. 1998 så skrev du också så här: gemene man har inte heller generellt något att tjäna på att de som döms ska sitta allt längre tid i fängelset. Resultatet blir bara att antalet förhärdade brottslingar ökar. Idag är det så att allt fler döms till långa fängelsestraff i Sverige, och det är en utveckling som har fortsatt under din tid som justitieminister. För 10 år sedan så var det 3 av 10 dömda som döms till fängelsen som satt mer än 4 år. Nu är det 4 av 10. Vilket ansvar har du för det? Jag vet inte hur mycket man kan lägga på en enskild minister, med tanke på att det här är en utveckling som vi ser i hela Europa faktiskt. Och det har alltså varit ganska kraftiga höjningar
i våra domstolar ungefär 15%, alltså längre tid, vilket förstås är mycket. Det är också det som är huvudorsaken till att vi har en svår situation på fängelserna. Det här har alltså skett i större delen av Europa, och den enda gemensamma nämnaren man har, det är faktiskt att den förändringen började efter 11 september. Det är som om rädslan och fruktan ökade, och det på något sätt har påverkat den allmänna debatten och självklart också påverkat domstolarna. Så det, jag kan garantera att det är inte de enstaka straffhöjningar som har gjort att man dömer till längre straff, utan det är framförallt en del mer allvarliga brott som man dömer ännu längre tid till än tidigare. Men du har ju ändå gjort en rad straffskärpningar, och du har inte gjort någon mildring av något straff i brottsbalken. Är inte det en väldigt tydlig signal till domstolarna? Nej, inte om man ser de här enskilda brotten, därför att det är trots allt, och det ska vi vara glada för, inte så vanliga brott och inte heller i den allmänna debatten, utan domstolen har ju möjlighet att förändra sin praxis och sina predikat, och den friheten ska de ha. Men jag är ju ganska förvånad över att vi ser den här trenden i Sverige och i övriga Europa, och att den har blivit ändå så kraftig som den har blivit. Och det är många som ropar på högre straff, och då har ju de i alla fall fått sin vilja fram, men det är i alla fall ingenting som vi har önskat, att det ska bli den här allmänna straffhöjningen. Är det bra eller dåligt? Jag tycker inte att det egentligen är bra med en sån höjning, därför att som jag skrev då, som jag säger nu, man blir inte bättre av att sitta i fängelse, och det här är ingenting som riksdagen eller på förslag av regeringen har ändrat, utan det här har kommit av sig själv. Nu tänkte jag att vi skulle byta ämne här lite. Regeringen har lagt fram ett lagförslag om att den som laddar ner filmer eller skivor på nätet ska kunna dömas till böter eller fängelse i upp till 2 år. Det är redan sedan tidigare förbjudet att lägga ut filmer eller musik på nätet. Och varför är det här förslaget så viktigt för dig? Det handlar ju i grunden om att människor som skriver böcker och gör musik ska få betalt för sitt arbete som alla andra. Du har sagt att tanken är inte att polisen ska springa hem till ungdomar och kolla om de laddar ner. De ska koncentrera sig på den allvarliga brottsligheten där det finns människor som tjänar miljoner på att blåsa artister. Sen har både polis och åklagare ifrågasatt att det finns personer som tjänar miljoner på detta. De flesta som delar med sig av film och musik på nätet är ungdomar som gör det gratis. Vilka är det som du tror tjänar grova pengar på att dela med sig av film och musik på nätet? Jag ska först säga att det kan ju vara andra som begår grova brott utan att tjäna pengar på det. Sen kan det finnas personer som tjänar pengar på olika sätt. Det kan också finnas möjligheter till att utveckla det som teleoperatör, eller att man själv ser till som man gör det här i stor skala och har till exempel en hemsida där man kan tjäna pengar på reklam. Men jag vill säga att det här är ingenting som skiljer från någon annan brottslighet. Om en affär ringer till polisen och säger att vi hade ett snatteri i förmiddags, så rusar inte polisen dit omedelbart och med olika insatser. Om de däremot säger att vi hade ett rån i förmiddags, då kommer de snabbt. Så att det här följer precis all annan polisiär verksamhet, att man ska prioritera den mera allvarliga brottsligheten. Du sa här att internetleverantörerna kan tjäna pengar. De flesta svenskar har ju bredband genom helt vanliga bolag som Telia, Tele2 eller Bredbandsbolaget. Vilka av de här leverantörerna är det som är oseriösa? Jag ska inte peka ut några av dem, men du nämnde några av dem, kanske 100-tal operatörer som finns. Och det är självklart att det kan också skapas nya oseriösa operatörer i framtiden. Men jag vill understryka att det inte bara att man kan tjäna pengar, utan man kan också orsaka väldigt stor ekonomisk skada för andra utan att tjäna pengar själv. Och det är ju lika illa för de här artisterna. Är du bra på datorer? Nej, helt urusel. Har det påverkat utformningen av det här förslaget? Nej, jag har varit väldigt noga att inte lägga mig de tekniska detaljerna i det. Har du laddat hem någon film eller någon skiva någon gång? Nej, och jag tycker det är ganska skönt att jag inte kan göra det heller. Har dina barn gjort det? Du är väl lite över hackeråldern själv? Ja, jag är ju som alla andra föräldrar noga med att tala om vad man får och inte får göra. Men jag är inte så naiv så att jag tror alltid att de precis gör som man ska. Men jag har försökt förklara att man inte får göra de här sakerna. Nu kommer jag ju vara ännu mer noggrann efter 1 juli. Och kanske då får öka kontrollen lite. Men man är naiv som tonårsförälder om man tror att bara det man säger alltid följs. Men det är faktiskt så att det här blir ett brott 1 juli, och det gäller att alla förstår det. Och det är klart att jag, liksom alla andra föräldrar, måste inse att det är ett brott, som om man går in och snattar en skiva. Så i sommar så kommer du att kolla även dina egna barn mer noggrant? Ja, framförallt så måste jag och andra föräldrar och i den allmänna debatten överhuvudtaget, så måste man få sina barn, men också vuxna, att inse att det här faktiskt är ett brott. Det är ytterst två av de här personerna som laddar ner som skulle kunna tänka sig att gå in och sno en skiva i en affär. Men det är egentligen samma ekonomiska skada för artisten.
Du tycker ju då alltså att polisen ska inte springa hemma hos ungdomar som laddat ner till exempel en film. I Västerås så åtalas nu för första gången en 27-årig man för att ha lagt ut en film på nätet. Tycker du att polisen skulle springa hemma hos honom? Ja, det begår ju ett konstitutionellt fel om jag ska ge mig in i den brottsutredningen. Men jag vill säga att detta följer alltså precis all annan polisiär verksamhet. Man ska prioritera med mera resurser där de mer allvarliga brotten begås. Och sen är det polisen och åklagare som ska avgöra varje enskilt fall hur man ska agera. Även om du som minister inte får lägga dig i enskilda fall så kan du ju ändå tala om principen. Om din tanke nu inte har varit att klämma åt folk som laddat ner i liten skala, ska polisen då jaga människor som lagt ut filmer i liten skala? Alltså vissa delar av det här så är det bara bötesbelopp och då får man inte ens göra en husrannsakan. Andra delar så får man göra en bedömning i det enskilda fallet om man till exempel ska gå in i ett hus. Men som sagt, det ska vara alla polisiära åtgärder ska alltid göras med en avvägning i hur allvarligt brottet är. Och självklart så är det ju så att de personer som orsakar stora ekonomiska skador för andra är det mera prioriterat för polisen att arbeta mot. Som du själv sa här så brukar ju inte polisen anse sig kunna lägga ner särskilt mycket jobb på att jaga personer som har begått småbrott. Men det som är speciellt med nedladdningen är ju att branschen själv deltar i den här jakten. Den lägger ut program på nätet som letar efter folk som delat med sig av film och musik. Den samlar bevis och lämnar sedan över det här materialet färdigt till polis och åklagare. Det är ett slags privatspaning. Hur bekväm är du med det? Det är ju så att om inte allmänheten eller andra hjälper polisen så skulle polisen få väldigt svårt att arbeta överhuvudtaget. I det här fallet har de förstås ett eget kommersiellt intresse, men det skiljer sig inte särskilt mycket från svensk näringsliv som arbetar med butikerna på olika sätt, försöker tipsa polisen om saker som sker i olika affärer och meddela polisen om olika händelser och trender inom då brott mot butiker. Så att jag tycker inte det är så stor skillnad. Var går gränsen för att branschen börjar ägna sig åt sånt som egentligen bara myndigheter får göra? Den är väldigt enkel. Om de börjar själv agera poliser och utöva polisiär verksamhet, så begår de själva ett brott. Nu tänkte jag att vi skulle gå över till hemlig telefonavlyssning, som du också vill se skärpningar av. Idag så kan man avlyssna telefonen för en person om polisen misstänker någon för att ha begått ett brott. Men du vill att Säpo eller polisen ska kunna avlyssna människor som man tror kommer att begå brott i framtiden. Och ett sådant förslag ska nu tas fram. Hur ska man kunna veta vem som kommer att begå ett brott? Ja, det är ju så att ska vi kunna hindra brott i förväg, det kan vara dels terroristbrott förstås, men också kanske brott som människohandel, så gäller det att man kan ingripa före brotten har begåtts, och det är så att då har ju skadan redan skett. Och då vill jag se över möjligheterna till att kunna avlyssna preventivt som en då balans för att höja rättssäkerheten. Så har vi också infört så kallade allmänna ombud, så att man ska då förstärka rättssäkerheten, och det ska man förstås ha också när det gäller preventiva tvångsmedel. Men jag tror att det är ett viktigt medel i framtiden att vi har den möjligheten. Vad svarar du de som säger att det här går alldeles för långt, det är ett för stort ingrepp i integriteten? Alltså personer som planerar att begå väldigt allvarliga brott, de får nog räkna med att man griper in i deras personliga integritet. Det gäller ju dock att ha tydliga avgränsningar så att det bara ska gälla för de mest allvarliga brotten, och att det förstås ska finnas en viss grad av misstanke för att man ska kunna få använda sig av preventiv telefonavlyssning, precis som det är telefonavlyssning när brotten har begåtts. Vad kan man göra för att se till att man inte går för långt i det här? Ja, det är ju så att det sker ju en stor förändring. Det är ju bara att inse med den tekniska utvecklingen när det gäller tvångsmedel. Och ska polisen få någon möjlighet att hänga med, så måste de också följa sin utveckling. Nu är det så att vi arbetade ett tid tillbaka och vi kommer snart lägga fram ett förslag. Därför att vi anser att med den här utvecklingen så måste också kontrollen av tvångsmedel öka. Och därför vill vi öka den parlamentariska kontrollen av tvångsmedel. Inte bara på det sätt som sker nu, att vi genom en skrivelse meddelar riksdagen, utan att man antingen förstärker det eller faktiskt inrättar en helt ny nämnd som ska kontrollera att tvångsmedel används på rätt sätt. Allt ifrån telefonavlyssning till, oavsett om det är preventivt, till som nu vi arbetar med trafikdata, alltså mobiltelefoner varifrån man har ringt, till sms som polis kan användas av att spåra, och flera olika saker som vi kan se i framtiden. Och då måste vi öka den parlamentariska kontrollen ur rättssäkerhetssynpunkt och för att värna personlig integriteten, och framförallt se att det här används i stort på rätt sätt, att det går åt rätt håll och att det inte på något sätt får en utveckling som vi inte vill ha. Nu meddelar vi efterhand, och det är väldigt svårt för en domstol i ett enskilt fall att se någon slags utveckling, men vi vill se att det här används på rätt sätt.
Så konkret, vad skulle en sån nämnd göra? Den ska helt enkelt kunna göra en kontroll av hur preventiva tvångsmedel och andra tvångsmedel också används under tiden de gör det. Och också kunna se alltså, på vilket sätt de används, i vilken skala de används, hur ofta de verkligen är till hjälp för polis och åklagare. Och också se då mot vilka personer, kanske mot vilka grupper de används. Så att till exempel inte bara blir mot ungdomar eller mot en viss grupp, utan att man får en helhetssyn. Och då tycker jag att det är bra med en ökad parlamentarisk kontroll. Det här är någonting som vi har diskuterat också med våra samarbetspartier, med Vänsterpartiet till exempel. Och jag tycker att det är viktigt med den utveckling som sker nu med flera tvångsmedel att man också ökar kontrollen ur rättssäkerhetssynpunkt. Vad är poängen med en sån ökad kontroll? Att vi stärker rättssäkerheten och att vi får en bra parlamentarisk kontroll över hur utvecklingen går. Så att när nu polis och åklagare får mera tvångsmedel att använda sig av och när den snabba tekniska utvecklingen gör att polisens arbete ändras väldigt snabbt, så ska vi vara säkra på att det här är någonting som vi verkligen vill ha ur demokratisk synpunkt och rättssäkerhetspunkt. Och då behövs det att man förstärker rättssäkerheten i det här avseendet. Men du sa att man kunde tänka sig antingen en nämnd eller att man utvecklar det här arbetet som redan finns med en skrivelse. Vilket ligger närmast i hand? Ja, jag tycker ju att vi i alla fall ska göra en kraftig förändring av det vi har idag, nämligen en skrivelse. Sen vågar inte jag säga var det här landar, men vi ska i alla fall öka kontrollen. Och det yttersta är förstås att inrätta en nämnd som man till exempel har gjort med registernämnden, som jag tycker var väldigt lyckat i den debatt som hade funnits i flera år. Nu tycker jag det är dags att ta ett nytt grepp också för de personer som utsätts för tvångsmedel, och framförallt att vi ser att det här används på ett sätt i vårt samhälle som vi vill ha. Så du tror att det slutar med att det blir en sån här nämnd? Jag tror att det mycket väl kan göra det, men det är för tidigt att säga hur det slutligen kommer att göras. Men att vi kommer förstärka den parlamentariska kontrollen, det kan jag säga redan nu. När det gäller de enskilda som skulle drabbas av sån här avlyssning, så hjälper väl inte det dem särskilt mycket. Det ska godkännas av domstol, sa du, enskilda fall. Men säkerhetstjänstkommissionen visade ju för drygt 2 år sedan att Säpo i åratal kunde avlyssna personer som Säpo trodde var extremister men som aldrig begått något brott. Och domstolarna satt aldrig stopp. Om domstolarna inte skyddade folks integritet en gång, varför ska de göra det nu? Så domstolen ska skydda i varje enskilt fall. Sen är det precis som du säger att säkerhetstjänstkommissionen var väldigt kritisk till att det användes regelmässigt om man gjorde det för ett och samma brott, nämligen olovlig kårverksamhet. Det var egentligen, som säkerhetstjänstkommissionen kom fram till, en slags preventiv tvångsmedel. Man lyssnade alltså i förväg på nynazister och andra extremister inför till exempel stora aktioner där man misstänkte attentat eller bråk. Och det är klart att den här möjligheten måste polis och åklagare ha. Men jag tycker det är mycket hedlare och bättre att vi kallar det vad verkligen är, nämligen preventiva tvångsmedel. Och att man inte gör som man har gjort tidigare, går bakvägen och kallar det olovlig kårverksamhet. Och där domstolen i ett enskilt fall inte kan bedöma hur utvecklingen ser ut. Men när man ser helheten som man gjorde här, så såg man att det andades i stor skala. Och detta var inte tanken bakom brottet olovlig kårverksamhet. Det är faktiskt det som är bakgrunden till preventiva tvångsmedel. Men den enskilde som drabbas, varför ska han lugnas av att en domstol ska titta på detta när domstolarna inte har skött detta hittills? Ja, det är också ett av skälen till att vi sen oktober förra året har alltså ett allmänt ombud. Det vill säga att det är en person som tar vara på den personens intresse som då utsätts för telefonavlyssning. Den personen kan ju av naturliga skäl inte få reda på att den utsätts för telefonavlyssning, men någon måste ta vara på den personens rättssäkerhet. Och sen dess har vi alltså ett allmänt ombud för första gången i Sverige. Det ska ju gälla även preventiva tvångsmedel, och det är ju också en möjlighet att överklaga tingsrättsbeslut. Av samma naturliga skäl har inte det skett tidigare, eftersom det inte har funnits något intresse av att överklagarna har blivit det. Så att här är det också en viktig del av att förstärka rättssäkerheten. Helt kort här nu då. En lag ska ju fungera även i orostider, till exempel när polis och myndigheter är extra nervösa för till exempel ett terrorhot. Till exempel efter 11 september som du nämnde. Hur ska man kunna veta att polisen i sådana lägen inte missbrukar en regel som ger dem så här stora befogenheter som preventiv avlyssning? Ja, jag tror att en sagt, ökad kontroll över tvångsmedlen är nödvändig. Men jag vill också understryka att ska vi hänga med i den internationella organiserade brottsligheten och kunna bekämpa den, så måste vi också ge polis och åklagare medel att kunna agera mot den på olika sätt. Och annars är det bara de kriminella personerna som utnyttjar den tekniska utvecklingen. Så att de här två utvecklingarna måste ske parallellt. Och helt kort igen, varför har du inte avskräckts av den debatt som varit om åsiktsregistreringen? Den var ju massiv.
Jo, det är precis det som vi har tagit fasta på. När vi som sagt införde preventiva tvångsmedel så var det med anledning av den kritik som kom från Säkerhetstjänstkommissionen. Och vi har förstärkt med allmänna ombud och nu så anser jag att vi ska gå ett steg till, nämligen att öka kontrollen över tvångsmedlen. Så att det har vi visst tagit lärdom av och det är viktigt att när man inför nya saker så måste det också ske en ökad kontroll över. Tack så bra, Thomas Bodström. Tack. Och justitieministern intervjuades av Fredrik Furtenbach. Som vanligt efter sjunyheterna ikväll kommer vi att kunna lyssna till denna intervju på nytt. Dessutom finns lördagsintervjuerna alltid hörbara.